Men vi har haft en långgående dialog med ett företag som ligger här på detta industriområdet som ni snart ska få se. Det som står på menyn idag det är att Johan ska montera hasplåtar, motorväxellåda. Vi hade även beställt den till diffen tror jag, men den var väl fast i någon fraktterminal. De vi har fått hem idag är bakdiff och motor. Okay, Bakdiff och motor har vi fått hem. Spännande. Då är det motorväxellåda. Motorn och det där är bakdiffen. Så det som saknas var ju den steering. Så den här ska vi sätta på här framme då. Blir väl någonting sånt. Den lilla. Precis. Ja. Så då ska den sitta och skydda typ styrningsgrunten där eller? Exakt. Så det blir så någonting. Precis, för det är här vi vill skydda bilen. Både här och bak till på diffen. För bilen har inte den grövsta markförgången. Det är inte en upphöjd sprinter till exempel. Vi har ju bara det att jobba med som är mellan mark och ramen. Och här är många känsliga punkter. Det är slangar till AC:n, det är krängningshämmarstag och det är oljetråg här av aluminium och så vidare. Så det kommer här stenar vilket gör, då ska plåten ta träffen. Och här kan man ju tänka att Volkswagen hade lite otur när de tänkte för en väldigt känslig elektrisk komponent som sitter här nere. Och jag tror att jag är lite osäker på funktionen men det spelar ingen roll. Det är liksom den nedersta punkten av allt. Ska ju ge mig fan på att det är den första som skulle träffa en sten eller i mark eller någonting. Så här ska ju också på en skyddsplåt. Så vad är det, för det var 2 plåtar som hade kommit. Var ska den tredje vara? För nu pratar de om... Den tredje ska skydda motorn, alltså längst fram där vi precis visar. Så vi har en plåt som täcker växellådan eller styrningspumpen som sitter precis bakom framaxeln. Och sen har vi då en plåt som ska skydda diffen. Okej, så det är den som kommer att komma, den som är längst fram? Ja, så den får vi kanske skruva på själva hemma på uppfarten. Nej, det är verkligen en som använder huvudet, det gillar jag. Ja. Det är bra att det tillför någonting i alla fall. Jag kan hålla den här. Kommer inte att använda så ofta annars. Så, sen ska han hänga liksom fram i de här 2 bultarna här. Det som chockar mig, det var ju, alltså tjockleken här är ju respektabelt. Man kan ju tro att den är jättetung, men det var den verkligen inte. Den vägde inte många kilo. Men det ger nog ett jäkla bra skydd. Hur mycket sådana här skydd har ni satt på andra bilar? Är det någonting som man gör ofta? Det här är väl den 3:e kraften som jag har monterat på de här på nu i alla fall. Då. Så det... Är det de här 3 skydden som ni brukar ta? Ja. Ja. Ja, men då är den på till att skydda diffen och det är ju jättebra. Om vi kollar här. Nu har vi en bra jäkla spoiler här som skyddar den här. Jag kom på vad det var för någonting. Det är ju för att låsa diffspärren, den här lilla elgrunkan här inne. Och den vill man ju gärna ha. Så att nu är det skyddat och det är fint. Suveränt det här. Alltså riktigt bra. Och nu har Johan även smackat på skyddet till styrningen. Sitter i en styrpump här inne bakom. Och denna här ska ju vara en del av den främre motorskyddet som vi inte har då idag. Men vilket som vi behöver ha innan vi drar. Men vi har bestämt. Johan kommer ner,
till Skåne. Vi drar igång grillen, poolen är öppen. Där kommer vara kall bärs i kylen. Vi fixar det. Men bärs efter du har monterat. Absolut. Ja, för annars kanske det bara... Alkoholfria. Ja, har Magnus godkänt detta eller? Ja. Ja, det är lugnt. Inga problem. Exakt, vi kör på det. Vi har en plan. Alltså här är du. Vad gör du? Det är ju massa häftiga grejer. De har ju bladfjädrar, luftfjädring. Här är allt möjligt. Feta ljusrampor, kolla. Det är ju askul. Wow. Alltså det är ju som julafton. Stor Deluxe. godisaffär för vuxna. Ska se vad vi mer kan hitta för matnyttiga saker och baxa på Berta innan vi drar härifrån. Ja, vad fick vi på nu då? Sandstege, eller sandmatta. Det tystade lärde. Jag trodde det hette sandmatta. Och det här har jag velat ha. För det första, så det ser lite coolt ut. Jag är lite fånig. Men framförallt så ska vi ju köra i vulkansand bland annat. Och det är ju inte fel att ha möjligheten att ta ner dem om man skulle behöva. Men 2 stycken svarta. De finns i orange och rött tror jag också. Så att... Fråga vilken färg vi vill ha. Och det är ju definitivt svart. Hade ju funkat med rött i och med att Deathlefs emblemet är rött. Men orange, nej. Men svart är bäst. Ja. Så nu har vi dem på plats också. Men förklarar du vad syftet är på de här då? Vad man gör med dem? Ja, men det är när man kör fast i sand. Så kan man lägga dem framför hjulen eller bakom för att komma upp. Få lite mer grepp under sina krafsetassar. Nu är vi tillbaka och vi har fått paket. Inte ett litet paket heller. Nej, det är ett stort paket. Ja, vad är det här för någonting då? Det här är vår hasplåt, även kallad skid plate. Och denna ska ju vara den man egentligen kommer att se mest. Det är ju under motorn. Och det är garanterat den största av dem. Ja, jo men den fanns ju inte med sist gång. När vi var på Lasta Tungt så var det den här som skulle sättas på också, men den har inte kommit. Nej, den hade inte det. Den hade fastnat hos posten. Lasta Tungt har skickat den till oss. Det här ska vi nu kunna lösa själva. Jag hoppas det. Med reservation för nog. Ni ska få se hur tjock den är. Kolla på detta. Det måste ju vara en 5-6 millimeter minst. Jag är inte så stark numera så det är därför jag låter väldigt mycket när jag tar i. Okej, det var pilligare än vad jag trodde. Små jäkla pinnar med en gängad platta som ska föras in i balken och sen då för att M8 ska fästa i det här tvärstaget som sen hasplåten ska fästas i. För i den här hasplåten så är det inga dräneringshål, alltså det vill säga saker man ska tänka på när man ska göra ett oljebyte. Du har bottenpluggen här till motorn, du har bottenpluggen där till fördelningslådan och du har bottenpluggen här till växellådan. Där finns inga sådana, så att hasplåten måste ner varje gång det är dags för oljebyte. Och ni som känner mig, jag gillar att byta olja. Det är en sak som görs alldeles för sällan nu för tiden, men det är ett helt annat ämne och det ska jag inte sätta igång med just nu. Så att nu ska jag bara montera på den här. Denna sidan hänger fortfarande. Ni ser här. Det är en sån liten pinne man för in. Och sen ska man då hitta bulten på gängen. Man skulle varit bläckfisk. Kanske i nästa liv.
Så, då var det en fest. Och de skruvarna drar inte till så hårt för att plåten ska ju på och allting ska passas in. Så när allting är på plats och snyggt, då drar vi till det så att det blir bra. Jag lägger alltid på lite sån smörja på gängerna också när det ska ut och in ett par gånger så minskar friktionen på metallen. Ja, innan vi sätter på plåten så vill jag ju bara passa på att visa. Det första som, bortsett från staget här då, så är det krängningshämmarstaget som går emellan. Och sen har vi då en tunn jäkla aluminiumoljesump. Så man vill ju varken skada krängningshämmarstaget, krängningshämmaren eller oljesumpen. För går det hål på den, då rinner all motorolja ut och det vill vi inte ha varken för naturen eller för hälsan på vår motor. Så att den här kommer att göra susen. Är jag helt övertygad om. Ja, en annan sak förutom att fetta in gängerna så har jag sprutat på lite sån här underredsmassa. Något jag köpt på Biltema en gång i tiden. Lite rostskydd, det är inte fel. De här beslagen ska in i framvagnsbalken. Och där ser ni en som redan är på plats. Nu ska det på en likadan på andra sidan. Vi ser om vi kan filma och pilla in den. Alltså, jag vet inte om jag fick med det. Där ligger det lilla beslaget där inne och vilar. Så har man gängan här då. Denna här skruven har jag inte tänkt att släppa för att skenan ska liksom, eller hasplåten ska liksom föras in i den. Så det var väldigt bra. Lite rörskydd, lite fett. Kommer känna sin nacken imorgon kan jag säga. Sen då Anneli som övergav mig. Min manualläsare. Nu ska det då i 4 stycken gummipluggar. Jag gillar verkligen manualer, men ibland så är det ett måste. Så en gummiplugg där då. Så då, vad tror ni? Nu har jag förberett en skruv här och då ska den tekniskt sett bara slidas upp och förankras. Jag känner att de gummikuddarna vi satte på, eller det känns som att ni är här. När jag sa vi, det är lite mysigt faktiskt. De gummikuddarna vi satte på här bak, det känns som att den blir lite i spänn. Men det kanske det ska vara. Och den drar ju säkert till sig när man spänner ihop det här. Så att det är... Ja, men spännande. Verkligen. Så ska det låta. Inget rattel. Ja, och där har ni var de här kommer ifrån. De här kommer ju från Lasta Tungt. Men det är Ostfad. Något tyskt märke som har tillverkat dessa här. Ja, jag är helt slut. Men det här blir ändå en lyckad operation känner jag. Det känns vettigt och det känns bra och det blir inte någonting över. Så att det är klockrent. Ja, och som sagt, det är inga dräneringshål i plåtarna, eller i plåten rättare sagt. Men det man får göra det är att lossa de här 3 M8 i framkant. Eller skruva ut dem rättare sagt. De ska ut i framkant. De 2 i bakkant, M10-orna, de ska lösgöras. Sen är det bara att få man ner plåten och dra den framåt. Och sen är den ute. Väldigt smidigt. Men för att slippa höra verkstäders knorrande och så vidare. För det är ju någonting vi är beroende på av denna bilen då och lämna in den på Volkswagen. Att de behöver ta av en hasplåt. Det är kanske någonting man får göra kvällen innan man lämnar in den för att slippa och få massa extra avgifter och annat lort. Men en reflektion när jag låg under och knäga under bilen. Det var att den är väldigt välskyddad i balkar och sånt här med rostskyddsvax. Och det är uppskattat. Sen finns det alltid saker som i hjulhus, stag och så vidare, drivknutar och sånt som inte är rostskyddade av olika anledningar. Men jag är fasiken imponerad av den här Volkswagen. Jag tycker den är så nice. Det känns välbyggt och robust och bra på många, många sätt. Ja, men då är jag
nöjd med dagens arbete. Jag passar även på att rostskydda lite andra skruvar och grejer där, balkar och lite sånt som inte hade något rostskydd på sig. Men vad tycker ni? Om vi inte tagit ner domkraften ännu. Det blir ingen sån iögonfallande plåt som många kan vara. Den är väldigt subtil och skyddande. Ja, så nu är vi kompletta. 2 fram till och en på diffen. Sen tillkommer ju den på överhänget. Den på överhänget, den är inne och blir tillverkad as we speak. Den kommer i början på nästa vecka. Och den enda plåten som vi kände att det kanske hade varit nice to have, men vi Inte nödvändigt. Inte nödvändigt. Vi struntar i den. Och det är plåten till AdBlue-tanken. AdBlue-tanken sitter ju lite lägre och precis efter vänster framhjul. Vi kan inte hitta någon plåt till den och inte de på Lasta Tungt heller som jag pratat med. Nej. Och då tänker jag att då är det nog ingen som vet. Om inte de vet så är det inte värt att veta. då får vi strunta i den helt enkelt. Men alla de här 3 plåtarna som är på bilen just nu kommer från Lasta Tungt och vi tackar dem så jättemycket för att de har hjälpt oss i allt sökande och även monteringen delvis då. Ja, men 2 av 3. Ja, Det gjorde ju Johan. faktiskt. Ja, En riktig han var en stjärna. stjärna. Ja, det hade han gjort förr. Det syntes. Ja, men idag så är det exakt 17 dagar tills båten från Hirtshals på Jylland går till Island. Och jag tyckte att det var så himla lång tid kvar hela tiden, men nu börjar det verkligen att... Det är sjukt nära. Ja, det är det. Det är läskigt nära. Men tusen tack för att ni har tittat på den här lilla kortfilmen om skid plates, eller på svenska hasplåt. Tycker jag låter bättre. Ja. Sköt om er. Ha det bäst.